Lektion 1. Effektiv planering. Hej Anna, det låter som en bra plan. Några tips om hur man gör det effektivt. Hej John, definitivt. Sätt först tydliga mål för att hålla fokus och motiverad under hela processen. Det är vettigt. Att ha specifika mål hjälper mig att hålla mig på rätt spår och mäta framsteg. Dela upp din plan i mindre, hanterbara uppgifter. Det gör allt mer uppnåeligt. Bra råd. Att bryta ner det förhindrar att du känner dig överväldigad och gör det lättare att komma igång. Prioritera dina uppgifter baserat på vikt och deadlines. Fokusera på vad som måste göras först. Prioritering hjälper mig att hålla mig organiserad och se till att jag slutför de viktigaste uppgifterna först. Använd en kalender eller en planerare för att schemalägga dina uppgifter och fördela tid för var och en. Det är en bra idé. Att avsätta dedikerad tid hjälper mig att hålla mig engagerad och undvika förhalning. Eliminera distraktioner under din arbets- eller studietid. Hitta en lugn och fokuserad miljö. Jag ska se till att skapa en distraktionsfri zon så att jag kan koncentrera mig och vara mer produktiv. Ta pauser för att ladda och undvika utbrändhet. Korta pauser kan förbättra fokus och produktivitet. Jag glömmer ofta att ta pauser, men jag ser vikten av att fräscha upp mitt sinne. Jag kommer ihåg att göra det. Håll dig flexibel och anpassa din plan om det behövs. Livet kan vara oförutsägbart, så var öppen för anpassningar. Flexibilitet är nyckeln. Jag kommer att ha det i åtanke och vara redo att anpassa mig när det behövs. Spåra dina framsteg och fira prestationer längs vägen. Det håller dig motiverad och uppmuntrad. Att erkänna framsteg kommer att ge mig en känsla av prestation. Jag kommer att fira även de små vinsterna. Var inte för hård mot dig själv om saker inte går som planerat. Lär dig av motgångar och fortsätt framåt. Det är en viktig påminnelse. Det är okej att göra misstag och använda dem som möjligheter till tillväxt. Omge dig med stödjande människor som kan erbjuda vägledning och uppmuntran. Att ha ett stödsystem kommer att ge den motivation och uppmuntran jag behöver för att förbli engagerad. Slutligen, håll dig positiv och tro på dig själv. Ett positivt tänkesätt går långt för att uppnå framgång. Jag kommer att behålla en positiv attityd och tro på mina förmågor. Tack för värdefulla tips. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Lycka till med din effektiva planering. Du har det här. Tack så mycket. Ditt stöd betyder mycket. Jag kommer att tillämpa dessa tips i praktiken. Tills nästa gång, ta hand om dig. Lektion 2. Utmanande ansträngningar. Hej Anna, jag har hört att det är riktigt utmanande. Har du provat det? Hej John, det kan verkligen vara ganska tufft. Ja, jag har försökt och det drev mig ut ur min komfortzon. Det är imponerande. Hur närmade du dig det? Några strategier eller tips?
Jag delade upp det i mindre uppgifter och satte uppnåbara milstolpar. Det hjälpte mig att hålla mig motiverad. Det låter som ett smart tillvägagångssätt. Att bryta ner det kan göra även de mest utmanande uppgifterna hanterbara. Absolut. Jag sökte också vägledning från experter och lärde mig av deras erfarenheter. Att lära av experter är värdefullt. Deras insikter kan spara tid och förhindra onödiga misstag. Jag omfamnade inlärningsprocessen och såg varje utmaning som en möjlighet till tillväxt. Att ha ett tillväxttänkande är avgörande. Det gör att vi kan lära oss av misslyckanden och fortsätta förbättra. Persistens är nyckeln. Det är viktigt att inte ge upp när man står inför svårigheter. Jag håller med. Uthållighet kan leda till genombrott och framgång i utmanande ansträngningar. Det är viktigt att hålla sig organiserad och hantera tiden effektivt för att göra framsteg. Tidshantering är avgörande, särskilt när man hanterar krävande uppgifter. Hur hanterade du det? Jag prioriterade uppgifter, satte deadlines och skapade ett schema för att säkerställa att jag höll mig på rätt spår. Att planera och prioritera hjälper mig att få ut det mesta av min tid. Jag kommer att införliva det i mitt tillvägagångssätt. Att omge mig med ett stödjande nätverk av människor som trodde på mig gjorde en betydande skillnad. Att ha ett starkt stödsystem kan ge uppmuntran och motivation under utmanande tider. Jag övade egenvård och tog pauser när det behövdes för att undvika utbrändhet och behålla fokus. Självvård är viktigt. Att ta hand om oss själva fysiskt och mentalt förbättrar vår förmåga att hantera utmaningar. Att fira små segrar på vägen hjälpte mig att hålla mig motiverad och ökade mitt självförtroende. Att erkänna framsteg, oavsett hur små de är viktigt för att upprätthålla fart. Jag kommer att minnas att fira milstolpar. Kom ihåg att det är okej att be om hjälp om det behövs. Ibland kan samarbete leda till innovativa lösningar. Att be om hjälp är ett tecken på styrka, inte svaghet. Jag kommer att ha det i åtanke och söka stöd när det behövs. Slutligen, att omfamna ett positivt tänkesätt och tro på dina förmågor kan göra en utmanande resa roligare. Ett positivt tänkesätt kan göra en värld av skillnad. Jag ska odla optimism och tro på min potential. Absolut. Var beslutsam och var inte rädd för att möta utmaningar direkt. Du har det här. Tack för värdefulla insikter. Ditt råd är verkligen inspirerande. Tills nästa gång, ta hand om dig. Lektion 3. Parkeringsvalidering. Hej Anna, jag hörde att du kan validera din parkering varje gång du lämnar och återvänder till hotellet. Är det sant? Hej John. Ja, det stämmer. Hotellet erbjuder parkeringsvalidering för sina gäster. Det är bekvämt. Hur fungerar parkeringsvalideringsprocessen? När du anländer till hotellet får du en parkeringsbiljett. Innan du lämnar, presentera biljetten till receptionen för validering. Så kommer receptionen att stämpla eller validera biljetten.
Exakt. Receptionen stämplar eller validerar biljetten för att indikera att du är gäst på hotellet. Vad händer när jag återvänder till hotellet efter att ha lämnat hotellet? Måste jag validera biljetten igen? Ja, varje gång du återvänder, presentera biljetten till receptionen för validering igen. Det är vettigt. Det säkerställer att parkering valideras under hela din vistelse. Tänk på att parkeringsvalidering vanligtvis endast är tillgänglig för hotellgäster. Bra att veta. Det är en extra fördel för att bo på hotellet. Vissa hotell har en tidsgräns för parkeringsvalidering, så var medveten om eventuella begränsningar. Jag kommer att se till att kontrollera om det finns några tidsgränser för att undvika oväntade avgifter. Det är också värt att fråga hotellet om några speciella instruktioner eller krav för parkeringsvalidering. Jag kommer definitivt att fråga om specifika instruktioner för att säkerställa en smidig valideringsprocess. Om du har några frågor eller behöver hjälper hotellets personal dig gärna med parkeringsvalidering. Det är fantastiskt att höra. Det är lugnande att veta att personalen finns där för att hjälpa till med eventuella parkeringsrelaterade förfrågningar. Kom ihåg att förvara din validerade biljett på en säker plats, eftersom du behöver den för att lämna parkeringsanläggningen. Jag kommer att se till att hålla den validerade biljetten säker för att undvika problem när jag lämnar parkeringsområdet. Slutligen, om du planerar att lämna hotellet flera gånger under din vistelse, är det en bra idé att fråga om flera valideringar. Att fråga om flera valideringar är ett smart tillvägagångssätt för att säkerställa bekvämlighet och enkelhet under min vistelse. Absolut. Parkeringsvalidering kan spara pengar och göra din vistelse bekvämare. Njut av din resa. Tack så mycket. Jag uppskattar informationen. Jag kommer att se till att dra nytta av parkeringsvalideringen. Tills nästa gång. Lektion 4. Livet under hot. Hej Anna, har du läst Salman Rushdies bok om hans liv under hot? Hej John, ja, jag har. Det är en övertygande redogörelse för de utmaningar han mötte. Det måste vara en intensiv läsning. Vad stod ut mest för dig? Den ständiga rädslan och osäkerheten han upplevde slog ett ackord hos mig. Det är otänkbart att leva under ett sådant hot. Hur hanterade han situationen? Rushdie visade enorm motståndskraft och använde skrivning som en form av självuttryck och trots. Att skriva kan vara ett kraftfullt utlopp under svåra tider. Fick han stöd från andra? Ja, han hade ett nätverk av anhängare som stod vid honom och förespråkade hans yttrandefrihet. Det är uppmuntrande att veta att han hade människor som trodde på honom. Hur hanterade han den kritik han mötte? Han mötte kritik direkt och försvarade sin rätt att uttrycka sina tankar och idéer. Det kräver mod. Hade Rushdies situation någon inverkan på hans skrivstil eller teman? Absolut. Hans erfarenheter påverkade hans skrivande, med teman om identitet, frihet och kulturella sammandrabbningar som råder i hans arbete.
Det är fascinerande hur personliga erfarenheter kan forma en författares skrivande. Har hans bok kastat ljus på den större frågan om yttrandefrihet? Ja, Rushdies bok utlöste viktiga samtal om vikten av att skydda yttrande och yttrandefriheten. Det är en avgörande diskussion att ha. Gav boken några insikter om kraften i litteratur och berättande? Definitivt. Det betonade litteraturens kraft att utmana normer, provocera tankar och antända förändring. Litteratur har förmågan att skapa meningsfull påverkan. Fick Rushdies bok några utmärkelser eller erkännande? Ja, det fick många utmärkelser, inklusive Bookerpriset, vilket gav ytterligare uppmärksamhet åt hans berättelse. Ett sådant erkännande kan bidra till att öka medvetenheten om viktiga frågor. Är Rushdie fortfarande hotad idag? Medan hotet har minskat med tiden står han fortfarande inför en viss risknivå på grund av sina tidigare erfarenheter. Det är olyckligt att hotet inte helt har försvunnit. Har Rushdie fortsatt att skriva trots utmaningarna? Ja, han har fortsatt att skriva och publicera böcker, visa sin motståndskraft och engagemang för sitt hantverk. Det är inspirerande. Trots svårigheterna förblir han engagerad i sin passion. Tack för att du delar med dig av dessa insikter. Lektion 5. Viktig körövning. Hej Anna! Jag vill börja öva viktiga körfärdigheter. Hur kan jag göra det? Hej John. Ett bra sätt att börja är att bekanta dig med de grundläggande kontrollerna för ett fordon. Det låter som en bra utgångspunkt. Vilka är några av de viktiga kontrollerna jag bör lära mig? Du bör lära dig att använda ratten, pedalerna, gas, broms och koppling om tillämpligt, och växling. Förstod det. Att behärska dessa kontroller är avgörande för en smidig körupplevelse. Vad är nästa? Därefter öva på att starta och stoppa fordonet smidigt, med gradvis acceleration och bromsning. Smidiga övergångar är viktiga för passagerarnas komfort och övergripande säkerhet. Några andra färdigheter att fokusera på. Ja, du bör öva på att svänga, byta körfält och använda blinkers för att indikera dina avsikter. Dessa manövrer kräver gott omdöme och medvetenhet. Hur kan jag förbättra mina observationsförmågor? Öva på att skanna vägen, kontrollera dina speglar ofta och förutse andra förares handlingar. Att vara medveten om omgivningen är nyckeln till att undvika potentiella faror. Hur är det med parkeringskunskaper? Parkeringskunskaper är viktiga. Öva parallellparkering, vinkelrätt parkering och backa in i parkeringsplatser. Parkering kan vara knepigt, men med träning är jag säker på att jag kommer att förbättra mig. Hur är det med defensiva körtekniker? Defensiv körning är avgörande för att vara säker på vägen. Lär dig att förutse och reagera på potentiella faror. Det är viktigt att vara proaktiv och förberedd för oväntade situationer. Hur kan jag öva defensiv körning? Öva på att hålla ett säkert följeavstånd, söka efter potentiella faror och följa trafiklagar.
Att följa dessa riktlinjer hjälper mig att bli en mer ansvarsfull förare. Finns det några ytterligare tips? Ja, använd alltid säkerhetsbältet. Undvik distraktioner som att använda telefonen och håll dig lugn och fokuserad när du kör. Säkerhet bör alltid vara högsta prioritet. Jag kommer att komma ihåg att följa dessa tips. Tack för vägledningen. Lektion 6. Flytande lek och naturliga pauser. Hej Anna! Har du lagt märke till hur oavbrutet och flytande spel kan vara avgörande för framgången för en sport? Hej John, absolut. Denna typ av kontinuerlig handling håller spänningen och energinivåerna höga. Det är fascinerande hur naturliga pauser i spelet kan förbättra den totala upplevelsen. Vilka sporter kommer att tänka på? Sport som fotboll, basket och hockey har ofta kontinuerligt spel med minimala avbrott. Den ständiga rörelsen och fluiditeten gör dessa sporter fängslande att titta på. Finns det några fördelar med flytande spel? Flödande spel främjar atletik, lagarbete och strategiskt tänkande bland spelarna. Det är vettigt. Det kräver att spelare håller sig fokuserade och fattar beslut på en sekund. Finns det några utmaningar för kontinuerligt spel? En utmaning är att upprätthålla uthållighet och uthållighet under hela spelet, eftersom det kan vara fysiskt krävande. Uthållighet spelar en avgörande roll i dessa sporter. Hur påverkar naturliga pauser, som halvtid, spelets flöde? Naturliga pauser, som halvtid, tillåter spelare att vila, strategisera och göra justeringar för andra halvlek. Halvtid ger en värdefull möjlighet att omgruppera och analysera spelet. Finns det andra typer av naturliga pauser? I sporter som fotboll finns det pauser när ett mål görs, eller under tidsgränser för skador, vilket bidrar till dramat. Dessa stunder skapar spänning och möjliggör firande eller utvärdering. Hur påverkar naturliga pauser tittarnas engagemang? Naturliga pauser ger tittarna chansen att analysera pjäser, diskutera strategier eller ta ett mellanmål under reklam. Tittarna kan använda dessa pauser för att smälta vad man har sett och förutse vad som kommer att komma. Finns det några nackdelar med kontinuerligt spel? En nackdel är att det kan vara mentalt och fysiskt utmattande för spelarna, särskilt i längre matcher. Intensiteten i kontinuerligt spel kan påverka spelarnas prestanda och koncentration. Finns det några strategier för att hantera trötthet? Korrekt träning, konditionering och tempo under hela spelet kan hjälpa till att hantera trötthet och upprätthålla prestanda. Träning och tempo är avgörande för idrottare för att upprätthålla sina prestationsnivåer. Vilka andra sporter drar nytta av flytande spel? Sport som tennis, volleyboll och bordtennis innehåller också flytande spel med naturliga pauser mellan poäng eller uppsättningar. Dessa sporter skapar en balans mellan kontinuerligt spel och stunder av vila och utvärdering. Det håller momentum igång. Några sista tankar? Flödande lek med naturliga pauser skapar en dynamisk och engagerande upplevelse för både spelare och åskådare. Absolut. Det är det som håller oss anslutna och investerade i spelet. Tack för den insiktsfulla diskussionen.
Lektion 7. Rollförväntningar och tydlig kommunikation. Hej Anna! När det gäller våra roller vill jag se till att det inte finns några tvivel om vad vi förväntar oss av varandra. Hej John, jag håller med. Tydlig kommunikation och förståelse för förväntningar är avgörande för ett framgångsrikt samarbete. Absolut. Så, låt oss diskutera våra förväntningar på rollen. Vilka är några viktiga ansvarsområden tycker du att jag borde ha? Det skulle vara bra om du kunde ta ledningen för projektplanering och samordning och se till att tidsfristerna uppfylls. Projektplanering och samordning är viktigt för att hålla saker organiserade och på rätt spår. Vad sägs om dig? Vad förväntar du dig av mig? Jag skulle uppskatta din input och kreativitet i problemlösning och beslutsprocesser. Jag kommer att se till att bidra med mina idéer och tänka kritiskt när jag står inför utmaningar. Vilka andra förväntningar har du? Effektiv kommunikation är avgörande. Snabba och tydliga uppdateringar om framsteg, problem och eventuella ändringar skulle vara idealiska. Jag förstår. Regelbunden och transparent kommunikation är nyckeln till att upprätthålla ett smidigt arbetsflöde. Finns det några specifika färdigheter du förväntar dig att jag ska ha? Starkt lagarbete och samarbetsförmåga är viktigt, eftersom vi kommer att arbeta nära tillsammans på olika uppgifter. Samarbetsförmåga är avgörande för att främja en positiv och produktiv arbetsmiljö. Hur är det med flexibilitet och anpassningsförmåga? Att vara öppen för förändring och villig att anpassa sig till nya situationer är värdefullt, särskilt i en snabb arbetsmiljö. Flexibilitet och anpassningsförmåga är egenskaper som jag strävar efter att visa. Finns det något annat du vill diskutera angående våra roller? Det är viktigt att ta itu med eventuella problem eller konflikter som kan uppstå öppet och konstruktivt, för att upprätthålla en sund arbetsrelation. Jag håller med. Att ta itu med problem tidigt hjälper till att förhindra missförstånd och främjar en positiv arbetsdynamik. Några sista tankar? Låt oss närma oss våra roller med entusiasm, professionalism och en vilja att lära av varandras styrkor. Jag är glad att arbeta tillsammans med dig. Med tydliga förväntningar och effektiv kommunikation är jag övertygad om att vi kommer att utmärka oss. Lektion 8. Aktiv och trevlig träning. Hej Anna! Regelbunden träning är avgörande för att upprätthålla en hälsosam livsstil. Har du hittat några aktiviteter du tycker om? Hej John, definitivt. Att hitta aktiviteter som jag tycker om, som att gå eller dansa, gör träningen roligare och hållbarare. Det är jättebra. Att delta i aktiviteter du tycker om hjälper dig att hålla dig motiverad. Vilka andra övningar tycker du är roliga? Jag har nyligen börjat träna yoga, och det har varit ett underbart sätt att förbättra flexibiliteten och hitta inre lugn. Yoga är fantastiskt för både fysiskt och psykiskt välbefinnande. Har du provat någon gruppaktivitet eller sport? Ja, jag gick med i ett lokalt volleybolllag, och det har varit ett bra sätt att umgås medan du får ett bra träningspass. Lagsporter är utmärkta för att bygga kamratskap och förbättra den övergripande konditionen. Vad sägs om utomhusaktiviteter?
Jag älskar att vandra och utforska naturstigar. Det är ett uppfriskande sätt att träna medan du njuter av skönheten i naturen. Vandring gör att du kan ansluta till naturen samtidigt som du har de fördelarna med fysisk aktivitet. Några andra aktiviteter du rekommenderar? Simning är en fantastisk helkroppsträning som är skonsam mot lederna. Perfekt för de varma sommardagarna också. Simning är en övning med låg effekt som erbjuder en mängd hälsofördelar. Har du någonsin provat att cykla? Ja, cykling är en annan trevlig aktivitet. Det låter dig utforska nya platser medan du arbetar med benen och hjärt-kärlsystemet. Cykling kombinerar motion och äventyr. Det är ett bra sätt att upptäcka nya rutter och njuta av landskapet. Några sista tankar? Nyckeln är att hitta aktiviteter som ger dig glädje och håller dig motiverad. På så sätt blir träning en vanlig del av ditt liv. Absolut. När du tycker om det du gör känns det inte som en syssla. Tack för att du delar dina insikter. Lektion 9. Lika möjligheter och utbildning. Hej Anna! Det är otroligt hur nu nästan alla har tillgång till utbildning och träning. Vi kan förvänta oss att leva bra. Hej John, absolut. Utbildning öppnar dörrar och ger lika möjligheter till personlig tillväxt och framgång. Utbildning är ett kraftfullt verktyg som ger individer möjlighet att följa sina passioner och uppnå sina mål. Vilka ämnen tycker du är intressanta? Jag är särskilt intresserad av vetenskap och teknik. Framstegen inom dessa områden har en djupgående inverkan på våra liv. Vetenskap och teknik är fascinerande studieområden. Det formar världen vi lever i och presenterar oändliga möjligheter. Vad sägs om dig? Jag har en passion för språk och litteratur. Att utforska olika kulturer genom litteratur vidgar våra horisonter. Språk och litteratur ger en djupare förståelse för den mänskliga upplevelsen. Det är fantastiskt hur ord kan förmedla känslor och idéer. Några andra ämnen du gillar? Historien fängslar mig. Att lära oss om tidigare händelser hjälper oss att förstå hur samhällen har utvecklats och hur vi kan forma framtiden. Historien ger oss värdefulla insikter i våra rötter och lär oss värdefulla lektioner. Det är viktigt att inte upprepa tidigare misstag. Vad sägs om praktiska färdigheter? Praktiska färdigheter som matlagning, trädgårdsarbete och gör det själv-projekt kan ge en känsla av uppfyllelse och självförsörjning i våra liv. Absolut. Att kunna laga en utsökt måltid eller fixa något runt huset stärker och förbättrar vårt dagliga liv. Några tankar om livslångt lärande? Livslångt lärande är avgörande i denna snabbt föränderliga värld. Det gör att vi kan anpassa oss, växa och förbli intellektuellt stimulerade. Kontinuerligt lärande säkerställer att vi aldrig slutar utvecklas och håller våra sinnen skarpa. Det är en livslång resa av självförbättring. Några sista tankar? Låt oss omfamna utbildning som ett sätt att leva uppfyllande liv och göra en positiv inverkan på andra. Kunskap är verkligen makt. Väl sagt. Utbildning ger oss möjlighet att forma våra liv och bidra till samhället. Här är en framtid fylld med oändliga möjligheter.
Lektion 10. Flygplatstaxibilar och biljettkostnader. Hej Anna, vet du om det finns flygplatstaxier i närheten? Hur mycket kostar priset vanligtvis till centrum? Hej John. Ja, det finns vanligtvis taxibilar tillgängliga utanför flygplatsen. Biljettpriset till centrum beror på avstånd och trafikförhållanden. Det är vettigt. Är det bättre att ta en taxi eller använda kollektivtrafik för att komma till stadens centrum? Det beror på dina preferenser och bekvämligheten du söker. Taxibilar är mer direkta, medan kollektivtrafik kan vara mer kostnadseffektiv. Jag förstår. Finns det några extra avgifter för bagage eller vägtullar när du tar en taxi från flygplatsen? Vissa taxibilar kan ha en extra avgift för hantering av bagage, och vägtullar kan tillkomma om rutten inkluderar avgiftsbelagda vägar. Bra att veta. Är det vanligt att tipsa taxichauffören? Och i så fall hur mycket? Tippning är vanligt, och det är vanligtvis cirka 10-15% av det totala priset. Det är ett sätt att visa uppskattning för den service som tillhandahålls. Tack för informationen. Finns det några alternativa transportalternativ från flygplatsen? Ja, det finns ofta pendelningstjänster, ridedelningsappar eller till och med hyrbilstjänster tillgängliga på flygplatsen. Det är till hjälp. Finns det några säkerhetsåtgärder vi bör vidta när vi använder flygplatstaxibilar? Det är alltid lämpligt att använda licensierade taxibilar och se till att föraren använder mätaren. Var också försiktig med dina tillhörigheter och håll värdesaker säkra. Säkerhet är högsta prioritet. Finns det några språkbarriärer att tänka på när man kommunicerar med taxichaufförer? I vissa fall kan språkbarriärer förekomma. Det är bra att ha adressen nedskriven eller använda översättningsappar för att underlätta kommunikationen. Bra tips! Finns det något annat vi borde veta om flygplatstaxibilar och att ta sig runt i staden? Det är en bra idé att undersöka ungefärliga biljettkostnader i förväg och ha lokal valuta till hands för betalning. Tack så mycket! Dina insikter kommer säkert att hjälpa när du navigerar transport från flygplatsen. Jag uppskattar det.